Det är Martin Böhms bästa av. Det är Martin Böhms bästa av. Martin Böhms bästa av. Kan jag kasta hela vägen dit, tro? Jag testar. Jitt. Oh! Hej, hej. If you ask me how I'm feeling, don't tell me you're too blind to see. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and insert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Anna kom in och sen dippade. Ja, och hon kom in hit och bara, jaha, det här var en jävla skitstream. Är det här storage room då? Oh! Jag tror jag hittade det viktigaste av allt! Look at the curious cookie! Aha! En banankaka! Precis vad... Den här vill jag ha. Titta, den är upp och ner nu, men där har vi den klassiska banankakan i Insanis Echoes. Är inte det här lite coolt, eller? Jävlar vad coolt. Is this one more of these features we're talking about? Wait a minute. Wait a minute. Jag vill inte göra något dumt här nu. Triangel är den starkaste formen. Visste ni det? Funkar det här, eller? Oh man. Ah! We have issue. De här hjulen får inte kontakt med marken längre. Jag brukar alltid böja på den så här, så att man kan bara... Jag brukar inte gilla lakrits. Nej. Sen så skärpte jag mig. Nu gillar jag lakrits. Hur var det vi gjorde här nu? Vi flög över. Upp och sen över. Nej, Pitt! Ah, vad gör jag? Men go for a fast purge, please. Sub 20! God damn it, Rosan! Oh. Är det någon som heter Martin Böhm? Vet ni hur många gånger jag får mail om dagen där det står: hej Martin Böhm, vi älskar verkligen ditt content och skulle vilja att du gör det här. Och jag bara, hur mycket älskar ni mitt content om ni inte kan stava rätt på mitt namn? Det är inte Martin Böhm, det är Martin Böhm. Jag förstår att det kan vara svårt att höra, men det finns inget R där. Gärna vill jag göra så här på dig. Hur? Okej. Okay. Oh, what? How? Hur fan nådde? Wait. Wait a minute. Jag håller på att lösa alla världens problem med broar with this design. Yes! Hej då, Jumbo. No. Wait, no. Nej. Du kan stanna kvar där borta. Du. Jag vill inte vara med dig. Eller för du jagar ju för fan mig sist. Varför jag håller på? Ja, du drar. Du ska... Vänta, va? Ha det gött. Okej. Sasser, jo. Saing, swagger, swagger, jo. Bailen, jo.
Varför leder inte det här någonstans? Åh! Oh, what? Y65? That's... What? Are we... Thomas brukade jobba på blocket. Play. Are you ready, kids? I am ready. Aye, aye, Captain. I can't hear you. Aye, aye, Captain. Oh. Who lives like a barnacle under the sea? Patrick Seastar. Patrick Seastar. Och där har vi Patrick. Vad har hänt? This is... Oh. What? Why are you looking at me like that? You're good, Patrick. Jag tyckte bättre om dig i Svamp Bob. Oh. Det där kändes som ett... Oh. Vad fan? Hej! Hej! Vad fan? Det var ju världens jävla spiklag. That's bullshit, man. Ja, här. Det var det här rummet jag ville till. Just det, för där är garderoben. Aska! Ah! Aj! Aska! What happened? OMG delete fan this town 2R. Sluterana McPaw Pangar Med Bra content. Tack så mycket Dannebo för 23 månader. Jag tror inte att det är något bra content här. Hej, jag har med på Dreamhack så är det ju gott med glass och så. Speciellt när det är så soligt ute. Så jag tänkte dra igång med en specialare idag. Hultsglass smakning. Man kan smaka glass. Jävla gild. Okej. Okej. Okay. We're back here. Det här... Ja! Åh, jag hatar det här hoppet. Det där med... Fan! Bang all the dudes. I'll bang all the dudes. Ah! Piss! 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 Kommer en jävla armborstnörd! Oj, jag är coolt med armborst. Jag är sjuka pika pilen. Älskar dart. Jag ska skaffa en armborst. Wow. Det är spaceat. Vad är det för rum? Det är väldigt confusing backrooms. Inte för att backrooms någonsin har varit inte confusing, men feeling a little bit tense där. Jag gillade vad de andra hade gjort som var så på sidan när du vann. Ja, det är ju faktiskt jättekul att de har gjort den här. Ja. Okej. Hej. Okej. Det var ingen som hörde det där. Hard rock. Va? Ja! Ja, jag satte steken på där. Vänta, kan du generera ljudet igen om vi... Ja, jag ser att det kommer ut en stjärna där nu. Vänta nu. Åh, oh, vilken tur att jag kunde platta till min diarré. Ja, jag fick allt jag skulle. Ah! What the fuck? What the fuck? Wait. Varför kom eller var den här? Men förlåt. Vad ska du med den? Jag ska speedrunna.
Vad lärde vi oss utav det där? Oj, mitt spel bara pausade sig och det öppnades en webbsida som säger vad jag ska göra. Ah, Fortress. Vad är det där? Bara Martin Boom kan ha sån otur att han kör ner med en båt i Nether rakt på ett spit och blir pålad. Det är Martin Booms bästa av. Det är Martin Booms bästa av. Martin Booms bästa av.